Soffloss! Ja, det är Soffloss. Välkommen till Soffloss. Detta avsnitt, fjärde avsnittet av Soffloss. Yeah. Vi så sitter här, heter August och... Kringlan. Precis. Och idag, dagens avsnitt, har vi tänkt att tillägna er som håller på att ta er in på brottets bana. Ja, som... det är lite fler och fler. Mm. Fler och fler i Sverige försöker kanske... Kanske är missnöjda med sin lön och vidare saker. Så vi har tagit fram lite statistik till er där hemma. För att ni ska veta vilka brott som lönar sig och vilka som är dåliga. Ja, vilka som man åker dit på helt enkelt. 26% av alla anmälda brott blir uppklarade, menar jag, givetvis. Ja, det är alltså bara en fjärdedel. Ja, precis. Så om man bara väljer ett brott lite på måfå och begår det, så har man ändå rätt stora fina chanser att klara sig. Det är väldigt dumt att välja på måfå, för dels... Kanske man inte tjänar så mycket på brottet. Till exempel så är det så att rattfylla blir man till 100%. Alltså 100% alla anmälda fall. Av alla anmälda fall så är 100% uppklarade. Och det finns nästan ingenting som man kan tjäna på att åka rattfull. Man slipper åka... Man slipper gå. Ja, åka taxi. Men det är inte så himla dyrt. Så... Nej, precis. Så det kan vi direkt avråda. Stryk det från... Vi stryker det från listan här. Ja, just det. Sen har vi... Däremot de bra brotten, som cykelstöld till exempel. Har du blivit av med din cykel, då vet vi varför. Bara 2% av alla anmälda cykelstölder blir uppklarade. Det är faktiskt en fantastiskt fin siffra. Fin eller dålig, det beror på vems sida man står på. Men vi är på brottslingarnas sida. Ikväll är vi det i alla fall. Ikväll. Och alla andra dagar inte. Sen inbrott, 6%. Och det är ju alltså, i proportion till hur mycket man tjänar på ett inbrott. Så är det ju en väldigt, väldigt bra siffra. Bättre än en cykelstöld. Frågan är hur mycket man tjänar på ett inbrott egentligen. Ja, om man bryts in i en cykelfabrik så kan man tjäna jävligt mycket mer att bara stjäla en ensam cykel. Det är faktiskt sant. Ja, alltså vad vi kan rekommendera är väl inbrott och cykelstölder helt enkelt. Och så får man vara nog med det. Ja, men vi ska prata ännu mer om brott och straff efter att vi har visat hur det gick till när Kristoffer och jag träffades första gången för ett halvår sedan. Jag blir galen. Vadå då? Ja, en kille som jag typ känner, jag tror jag. I alla fall, vi brukar nicka till varandra när vi ses. Men idag så nöjde han sig inte med att nicka igen. Han kom fram och frågade hur jag mådde. Och då var jag tvungen att fråga honom hur han mådde. Och sen började han bara prata på en massa som satan. Ja. Obehagligt. Ja, jag känner liksom... Ja. Vill din telefon ringa? Ja, vadå? Hallå? Ja, tjena! Fika? Ja, visst. Ja, det är bra. Ja, visst. Då ses vi där om jag kommer sen. Ha det bra, hej. Vem var det? Fan, det var han. Han ville vi skulle fika. Jaha, men tyckte inte du att han var jobbig? Jo, men jag har svårt att säga nej. Nu står och snackar jag, så blev jag så trött av hans tjat. Det känner jag blev trött. Till slut bara följa ihop. Och sen så tog han mig till sjukhus och ja. Men gud. Ja. Jaha, då måste du fika med honom nu alltså? Ja. Okej. Du, jag har en plan. När vi sätter och pratar med honom en stund sen så kommer jag in och snor din mobiltelefon. Så springer jag iväg. Och då måste du springa efter såklart eftersom du vill ha en mobiltelefon. Ja, jag går in så länge. Okej, hör du bra. Ska du inte ta dig i jackan? Nej, det är så bekväm. Den här jackan, den är skön. Den är snygg. Ja, den är jättefin. Ursäkta. Hej! Han slog min mobil. Jag ligger i dig!
Ja, visst. Bra. Det är inte min telefon. Va? Det är inte min... Du måste ha tagit fel, det var hans. Oh, fan. Nej, men nu. Då får du väl ta den i så fall. Nej. Det funkar ju övrigt. Nej, det går inte. Så här, jag måste ha min. Det funkar inte. Jag kan inte ha hans telefon. Vad ska jag svara eller? Svara? Vad ska jag säga? Om det är han så får du väl försöka byta telefon. Ja, hallå? Nej, fel nummer. Nej, hej. Vad var det? Jag vet inte. Men lät jävligt lik dig. Ja, men det var inte jag som ringde. Nej, men nej, exakt som dig. Ja, men vad ska vi göra nu? Men du får väl ringa upp honom och... Ja, jag vet, jag kommer på vad ska något. Jag säga? Jag kommer på en plan. Ja. Lita på mig. Ja du, den där telefonen jag har sett till på ett tag nu. Nej, det har du inte. Skulle kanske anmält det. Ja. Du vet ju att väldigt få brott blir anmälda egentligen. Ja, det finns ju ett mörkertal där. Mm. Och det kanske i själva verket är det bästa sättet när man gör ett brott. Att inte liksom inrikta sig på att åka fast, att inte åka fast, utan mer där att inte bli anmäld. Mm. Och man behöver inte köra fula maffiametoder för det, alltså hota någon till livet och säga att ja, sån där att han ska få betongskor eller så med fiskar och sådana saker. Det kan liksom räcka med att man väljer att göra sådana brott som folk helt enkelt inte vill anmäla. Sådana pinsamma saker. Ja, precis. Att man snor någons porrtidningar eller... Det känner man ju ofta inte så mycket på heller. För det är kanske bara mest sådana små saker. Ja, men det kan om det finns något... Ja. En guldtacka i form av en penis eller något som någon kan ta. Ja, det är för sig. Något sånt. En lysande plan. Ja, om det nu finns något sånt. Ja, det är sant. Sen så en annan sak som man bör tänka på är försäkringsbolag. För om det är så att man snor någonting från någon person som har mycket bra försäkring, då kanske inte säkert att han bryr sig om det blir uppklarat riktigt, för han får ju ändå nya saker. Däremot så är det så att försäkringsbolaget kanske bryr sig. Ja, för de får ju betala ofta riktigt fula fiskar, så de ska man hålla tassarna borta ifrån. Ja, så kanske man egentligen ska hålla sig från riktigt välförsäkrade typer. Ja, det kanske är våran poäng här. Ja, jag vet inte. Jag tror att en viktig poäng, och, alltså något man kan tänka på, är att göra väldigt små brott. Mm, som ingen bryr sig om och anmäla. Som att röka pipa. Eller slå ett väldigt litet barn. Vardagens problem. Vilken juice? God eller billig? Det går inte att välja. Fan vad jag är karaktärslös. Det är ju nästan pinsamt. Får vi singla slant? Åh! Min gud, varför har du övergivit mig, din fan? Fast vänta nu. Jag tänker ju ändå inte pröjsa. Fan vad sjuk jag är. Nu tog jag den billiga ändå. Och nu tisdag, vänner, så ska jag berätta en rolig historia för er. Ja, en rolig historia. Ja, alltså det var så här att det var två präster, alltså ja, de gick ihop för att köpa en moped. Va? Du, det börjar bra det här. Ja. Ja, alltså ja, hur det var nu, så kom de fram till den här försäljaren och han tittar på dem och så brast han ut. Ja, vänta nu här. Hur, nej, han, nej, jag har helt glömt bort. Förlåt. Typiskt. Det har jag inte alls gjort. Jag är bara så förbannat elak. Ja, jag tycker vi lämnar brottet nu. Brotten och straffen nu för en stund. Och så går vi vidare i programmet. Mm. Veckans video ska vi titta på här nu. Och den handlar också om ett brott som heter pyromani. Ja. I'm going up in smoke, like a fire I come burning. Flames come when I choke.
just can't stop dancing. Chatten verkligen hörni. Drabbad av dansbasillen på 4 veckor. Ja. Group Pyromaniac med Groove Boys. Mm. Var har vi kommit nu någonstans? Jag tror att det är dags för veckans ord, eller hur? Ja. Mm. Veckans den här veckans ord finns inte. Nej. På grund av att... Alltså det här att hitta svårare och svårare ord hela tiden. Man försöker lätt överträffa sig själv och sen så blir det ingenting. Nu är orden så svåra så... Ja. Ska vi kanske börja i början istället med... Var det, du sa biff. Biff hade vi som ord. Men det känns att det känns så banalt alla. På något sätt förut. Inget veckans ord den här veckan. Inget, nej, vi prövar en ny grej istället. Mm. Jag har tagit med mig veckans blåvit produkt här. Mm. Deras Roll-On Deo. Mm. Som jag tycker är en klar veckans. Varför är det här veckans? Ja, jag tycker det känns som en klassisk blåvit produkt helt enkelt. Den är blå och vit och den är billig, den sticker inte ut någonting och ja. Ja, till exempel, ja. Ja, och framförallt kanske man ska säga som är typiskt för alla blåvitsprodukter så är det väldigt, väldigt liten bögvarning på den. Så, utan ja, så varför är det här liten bögvarning i så fall kring den? Ja, det är väl det att den inte sticker ut så mycket, den känns inte trendig på något sätt, det är nog det. Det här är nog den nästan mest otrendiga deodoranten som någonsin har producerats. Och det finns ingen bög, kan jag nästan lova, i hela landet som skulle använda det här. Om det är så att du är bög och använder den här, då är du kanske bisexuell helt enkelt. Då kan du mejla in till programmet och klaga på oss. Men vi känner oss ganska säkra på att det inte finns, att du inte finns. Eller så kan du få bli veckans bög i nästa program. Skulle du kunna göra. Veckans film har vi. Och det är en mycket dålig film. Mm. Eller så dålig var den inte. Men bara, det var inte så bra bara. The Bourne Identity som jag såg igår. Mm, den har inte jag sett. Så du får... Typisk amerikansk action, thriller. Uh-huh. Man visste nästan exakt vad som skulle hända under hela filmen. Vilket inte stör mig så mycket. Men Misty, min flickvän som jag tog med. Hon var... direkt arg efter att vi hade gått därifrån och sa ingenting på hela kvällen sen. Ja, det är en märklig reaktion faktiskt. Ja, det kanske är en film som driver människor. Ja, jag tycker den driver folk till vansinne. Då förtjänar den verkligen att vara veckans film. För där har vi ju dåliga och bra filmer.
Ja, vi saknar sant. Helt filmerna som ligger mitt emellan någonstans. Mm. De visar vi istället i vårt program. Alla medelmåttiga filmer, ja. De kommer efter slutet på programmet. Och den här veckan så har vi en film som heter Pundagård. Ja. Och jag tror att ni kommer känna igen vissa av skådespelarna, för de är ganska kända svenska skådespelare. Så vi kan väl bara säga att vi tackar för oss för den här gången, Sofflots. Ja, det gör vi verkligen. Och vi ses igen nästa vecka, samma tid, samma kanal.